Ég má sjá borgarstjóri, hvað séð þú Davíð að Bringsagötu að tóðum bandómsgötu í Valsljólagötu? Ég hafði það öllu gott og það komur nokkuð góð minni fram aftur hver einn Sjólu Jackson smádrangur hefða hætt. Nú búi ég næraðinni er svo að þetta ekki ókjent sem fyrstur móti. Hér hafði ég virka næstan allt með lauf og að sutja nú að þetta jólagötu nú og fúa allt þetta fram aftur. Það skapar nokkuð góð minni, helt góð minni. Við hafa som sagt hyggna ner att gödni hepa så kan du få next spännande att vita och bäge från fyrre och jag vet inte hur allt blir skip och hyta här. Så Bryggsna gröta är att ha gödskötan med en vuxenbål och kongabrunna vi tar ut in. Vill du hitta sig någon gola byggnage här? Vad kan du säga om det gola byggnage här? Det gola byggnage här heter Arnes Binte Jeg var så heldig situasjon at da jeg kom inn Bøyra i 72, da var Bøyra-salen her på et, og det her i helt til. Her begynte jeg mitt Bøyra-arbeid her i Arnes Mynte, og alle Bøyras omsiden, så hun var eisen inne her på et, og nye under, kjattler, her helt politisøen til. Hun helt til her fra en av mitt, eller siste 20-en, lykke til å ta flott i Jans Brånskøte. Så her var nekst spennende, så jeg tjokk og smadrangen til at ta salatferdig kom her, bare vi tøy og åtøy og hvor far inn og hvor kom ut etter og alt det der. Så omkøret var spennende, ja. Her synes jeg vidt husene til Klett. Hva kan du si om det? Ja, Kletthuset er nok sånne særlig søve og det som jeg kjenner kanskje mest til Arne Moinatøy, men nonnen der. Der begynner jeg sin skole her på. Nonneskolen begynner jeg her på. Og til å flytte ned en Væragøte. Og så igjen tar jeg over nekk virksomhet her på. Jeg kan minnes Kari Petersen, han var fotograf, han tok mindre av gåen Hannafaksen og Øren Bygdafaksen og kona Hannareisene. Og så helt eisene Jens Ness, helt tidligere, og alle Hansen, tar bare helt tidligere vi møbel, som man sier, polstring og Øren. Og så er jeg klett selv, og tar bare eisene medvøreforretning. Det helt pent akkurat om datoyene jeg kom til Hannar, da jeg filmet alt, tror jeg. Så det har varit så aktivt som det är nu. Nu är så Julianna ett lätt hon hälsa till och äger att det saknar nu som är så snögg. Och det är verkligen ett frakt hit sätt. Ska vi framflytta och logga ner? Ja, vi kan säga att vi ska logga ner här. Och Hanna Barkar har till 12 mål i sin hegen. Ja, outrust. Och jag har alltid eisen att näck för folk har till mål i alla ställen från förra. Det skapar några goda minner och man minnas till det som vi upplever här. Det är näck för att han unger där som vi kanskje ikke minnes av hestavåken, eller vi har livende gas, og vi har seg, og vi har seg kakker utenfor. Hva er det som heter for drøyne? Og for eldre drøyne at forklare dem hva det er, hvordan de opplevde alt det der, så tror jeg alltid det ser spennende. Du satt alle små i husene, en av standene, hvor litt jeg kunne være her på en og oppleve alt det der. Og her reisende gamle kakker og hestavoknar og... Ja, du satt inn i her reisende en heldig tid, ja. Det er virkelig godt. Det er huset her på. Det er minnes jeg fra at Kjeppsantøkene, hun begynner her på. Hun begynner med under her på Kjeppsantøkene. Og Niklas Ludvig, han var skrattar, han er helt tid oppi og bo oppi av reisende. Så här till Eisen och Sunda Söver är att Kjeppsantökan börjar här på en till den utveckling som hon har haft om 22 innan. Det var tre och tre var det, tror jag, när färsla här är faktiskt stått bäg till och från. Så nu är det Eisen blir sera snakt hos här till. Och här är en gammal häst som har varit lite klätt här. Det suttar vi ut mot regnen här av Eisen. Var det hästavaknaden är färdig i Söverna att du var smattvandrar? Ikke helt. Onke vær, da kom vi hestavåkne av kvittene som selger mjölk om man i Torskøtt. Det var fast. Vønt det er sånn, da kom hun av i mjölkarspann og hest. Det var noe særstakt, så det er tøyne ikke, som er ikke kjøle lengst av løgget av. Men selger det her, tar han ikke ferselig her av taksabilen etter frem, og er enda ferselig, hun er til her. Det er pikkelig til huset her bare. Her er ikke Knut Skogmakeren, Knut Petersen. Han var skovmærkare helt til heppa. Her får vi mengan inne som smadranger eisene, særlig at det var kaldt i vekkene. Så slapp vi ut alltid inne heppa. Det var sånn, hittsje etter hvordan han arbeidde vi skovsmyne, og hvordan han forsolde og smøye, og det var alltid heitt inn i sjonen, og
Han bjöd i bäck karameller och allt möjligt. Så det är alltid honald och då vill jag fortälla. Och det var ett slags underhus här i havnen. Här kom näck folk in och pratade vid igen. Så sen stod jag här på ett och lustade jag. Han fick sin näck och gav oss över. Så det var ett slags honald. Det var jag säga. Här är några gamla skojer som är sådär här. Ja. Hur minne vet jag hans gamla låtna? Hvað liggja þær? Hvað minni veitja þær? Ó, það minni nokk sem ekki. Kussi kannski ekki sem eitthvað skúi akkurat, menn uppi að trapputrönni og Lutsjönsrö, her stóð mann vanlega skúi og her skrættu við allt þau. Og svo sjóðum þið, nú hefur við úshöllina, menn það sem við höllum, það var bara uppi að höfusjöll. Það var her sem við stóðum að skautum. Annars stóðum við að skautum og skrættu allastæðan og búiðra yfir hvert tóa. Det har stångt några götter där så man kan skräja fri och navn. Och det var ägla kärkom som blev tidsmåttet då. Tänk vi omstört det här i dag? Slättis, nej. Jag har också nyss vid det här är klara. Men jag hade verkligen stått att kunna få det framåt. Det hade inte varit särskilt vanliga vid hästavvåknen och allt det som är. Jag är en sparskare. Den här sparskaren, han hörde vi fast. Det var som folk vet att han sparskar är för några. Sparskar hade vi till enstans personer kunde vi rata, kunde vara två. Och en röpte vi ett armer länge, han var så länge, jag hade vi stått vid en 20 bötten uppe jag att rätt. Så får vi ett om man lyckas från huvudet och om man ett armer länge eller om man ett Jans Bronskud eller ända ner kajen. Det var förfärdligt att kan säga det, det var stort. Det var spännande, vi hade flera sparskar om man ett kvar vid, som man säger, kappkörten. Så det var alldeles tittes. Ja. Han kan mjölka byttan här, hon minner mig om Maria, för jag är med landet här, kvittande så är det kommit till honom att sälja. Och jag är mjölka båtan, Loner Voxbåt, det är här som mjölken kommer land och så får det tomare borrater. Allt det här känner vi allt till, och jag är nere Kongarbrunnen, för vi mjölken kom. Det var annar, som man säger, det var inte på samma måte som idé vi står och tankarbilen, där man leverar sig mjölken här. Så hade jag några som är färre sövna, men lycka väl, hon är en. Ja. Hette huset här, hette här är ett Kjellnes hus. Kjellnes, han har flott nog ur Sjöra, och han är bäckarruj här då. Utsöld bäckarruj, men det är eisen i Arne Mynatoy. Men det är sövna som är, men huset är akkurat det samma som jag tar. Det var en trappa här som en kan man kunde färra upp och så färra för inne för attningarna. Och kommunen äger sig husen. Och som du sagt det nu så har vi säg utanför och gas. Och gas är per gång vid det här reisande. Så det skapar några goda munner. Det var helt vanligt att ha mittlen husen här i sin dag. Så hade er några... Jag hade er några särskilt och jag hade allt det som var fyrkipa göten här på ett. Skulle ha stora tack för det och uppfinnsam allt det. Det har givet stora glädje för många som är komna här. Minnas att det var goda gamla dagar som man säger. Så det blev nästan autentiskt, visst är det autentiskt. Här kan man gott säga. Du har sagt att om man jöknar göten här på ett. Hur ser allt det är. Nu satt vi nu i här. Här kommer så Katina Kristiansen. Nisse Mjärn som är i vindarna, han är framhållande. Det var fast jokna för hitt efter jólamann och så här nickade jag och kom till jólarna. En var här och en var upp till Lutzen. Och det var särskilt här där och en var nere i Kongarbrunnen till Oskar Erke, det minns jag väl. Det här var den stora götan, man får in till Katrine, det var att köpa petroleum och det var faktiskt allt vanligt inköp som man hade. Så det var stark honaligt. Han tar god lukten, han är ännu. Du tror inte slukturen allt det. Kvar i Halldörsta och pumpa i här på Jesus. Då kan det så far vi hem i Valeronen att tändra. Då hade vi några, som man säger, centralhittar som vi har i det. Men det var gott då. Man blev hejter. Så tog vi stor smadrångar till finka centralhittar? Ja, det var det. Det var det faktiskt. Och det är inte för en lukar tog jag centralhittar kom i huset här i havn. Det är det. Så här är näckbrott. Ödlundösen till det bättre vill jag sen säga. Så det är bara gott. Nu såg jag vid skiflidagt här. Ja. Såg jag här är sejer här och är äsna gas. Ja. Kostar det kan vi göra att ungdomar får låta det här löven om? Ja, just. Så man ser man helst vidare kvar köttet som frå och äsna kvar
Det går så ligger av borden og som jeg sier, jeg har lagt den fjern kom fra og konserter ut. Så det er alltid er tøtninger mye, og har dunder og tøller geisen hver etsene kommer fra. Men jeg har alltid nekva å si at man er så nær, som jeg sier, tøy som som det her som vi lever av, at vi kan ha det her i Bryksnagøttet, det er vi overhørst. Hallo, hallo. Det er godt å ha, ja. Jola Gester Launar. Ja. Takk lika måte. Så det noen hus at seg til? Ja, det trinne sagt vi hadde som sagt et stort kjøpsenter som vi hadde i havnet da. Og så hvis du teker om etter her kjører så pæsa stova. Men det huset som var åren hadde reier. Her minnes det et størst ord vær her på en. Og det var Erke Ormbergeren som har nok bygd husen i Søyndøy. Det er nok første optikeren som var i fargen til Ormbergeren i Søyndøy. Og at han var minnestig særlig, det var, jeg hadde vært Greisen Erke som hei forretning her. Hun selgte nemlig seimmaskiner og kvittvarer og tullert. Så det var nesten for eneste hus som framme vi her, som hei en funksjon til å selge det. Det var handler og det var tennaster og tullert som var. Og tog er det nok så spennende. Han har smelt gøtene midten der. Hun eiter veldig en klokkaregøte, selv om det er en andre gøte. Som er det klokkargøte i Esterbøyne. Hatt er den gamla klokkargøte, og hon er her enn, steinsett om hon etter. Og hon finnes navnet etter til klokkaren som er ta, eller til å omverkere, det vet ikke. Men det gamla ordet, det minnes jeg ser steglet vel som smådrank. Og så hvis vi får lyst til noen åmann her, så satt åmann og dantastove, og åmann er gonsen av Europa. Og oppi å ha herbeint, Her har jeg luffa, her selgte hun blomster, det var største blomsterforretning som var i havnene. Det var her på en, frusk, nødt blomster som kom til å farge til å selge av kjaldrene. Og nede under, her har man så utsølge alle mulige lekkere gåvene, og hver og særlig frukt var. Det var nekk frukt her på en, så dette var spennende omkvar i eisene å oppleve i dagligdelen. Og så bant vi veien her, så satt vi over Esaba, Det är den största förrättningen vi har tagit med klattningar och kläger. Och så lyser långt om man så kastar man om man till Karla Lea. Kvar man ägstna här lika som kunde köpa petroleum och att han vanliga mät och tullet. Allt det här området här på ett innanför en lilla radios. Här kokar jag en löv förrättningen och handlån och färs. Det var det. Så här var en dejlig och spännande tid här med sig. Det kan se ändå man ordla tankar komma framåt från Tvaja. Det var Jackie stod upp också och ran. Hena gör om man nian här på vi står för där hemma på motorcykel knallar det här är tilltag. Så man hälter att man blir hemma till sex system men tankarna är så kraftiga än och det sitter så väl i munnen om att det bara ta positivt jag kan minnas av att det. Hej Morsen Borgarsson, stora tack för undervisningen. Själv tack.